Hej, Alexander här från Svenska Bok- och Mediemässan och jag har stora nöjet att sitta här med Katarina Jallers. Tack, kul att vara här. Det tycker jag också, men jag måste säga, det öppnas som med de andra, det är som är kända för lite olika typer av saker. Vad skulle du säga att du är mest känd för? Oh, gud, jag är väl känd för att ha skrivit en massa böcker och för att vara den person som alltid säger vad jag tycker och att vara väldigt frispråkig och att inte vara rädd för att bråka med etablissemanget. Att ifrågasätta systemet de senaste åren. Men redan innan så var jag ju känd för att kunna ta upp känsliga ämnen och prata om det som missbruk och ja, såna, sexualitet, det är ju ämnen som är känsliga, men de har liksom inte varit så här känsliga ur ett statligt perspektiv, kanske man kan säga, utan de har varit mer känsliga ur personligt och normmässigt, att man har ändå vågat ta upp liksom frågeställningar som kanske vissa triggats av, provocerats av och prata om dem på ett väldigt öppet sätt. Just det. Men du började prata, vad ska jag säga, och vi kommer till det lite ganska snart, det här med hur du tog bladet från munnen eller vad man ska säga, här i den här tjeckiska tv-intervjun. Men, men jag måste säga, i förhållande till många andra människor som kanske framförallt de här typen av besökare på mässan och liknande i den här alternativa rörelsen. Många talar om att de har vaknat upp och sådär. När vaknade du upp? Liksom? Fast jag har väl alltid varit vaken, men jag har inte känt att det har funnits någon liksom politisk anledning. Eller jag har inte känt att det har... Eller så här, det har inte varit motiverat för mig att öppet bråka i samhället om politiska frågeställningar. Men menar du? Därför att samhället har varit väldigt... Alltså jag upplever att Sverige har fungerat rätt så bra fram tills för kanske 10 år sedan ungefär. Men okej, okay, så du har alltid... Men det är... Många upplever, eller liksom många berättar ändå om att det var den här samhällsfrågan som jag vaknade eller liksom reagerade på och märkte att kanske etablissemangsmedierna skildrade det på ett visst sätt som jag märkte inte stämde. Men du har ingen sån alltså? Eller var... Jo då, det har jag absolut. Och det är det ju helt klart migrationsfrågan. Och vilket, när är vi inne i tiden? Det som verkligen fått mig att bli orolig för Sverige, det var ju massmigrationsvågen 2015. Mm. Det var då som det var liksom någon slags tipping point för mig, åsiktsmässigt, att kunna vara öppen om det utåt. Men redan innan så kände jag en oro över att Sverige förändrades och att man tillät ideologier som jag upplever som väldigt problematiska, som islam, ta plats utan att man kritiskt betraktade det eller utan att man ifrågasatte det eller utan att man satte ner foten och sa ifrån att det här fungerar inte i ett demokratiskt samhälle med den värdegrunden som vi säger oss företräda, där man står upp för kvinnor och alla människors lika värde och alltihopa det där, att man då accepterar en ideologi som så stick i stäv går emot det, förstår du? Ja, men jag förstår vad du menar. Du vill poängtera ut ett hyckleri här i liksom som du... Nej, men jag såg ju islam för långt innan det ens hade blivit ett sånt problem som det är i Sverige idag med den islamiseringen som vi ser. Utan jag såg ju det som en stor... Men ser du en islamisering verkligen? Eller, alltså, du menar att det är en kultur som breder ut sig i Sverige, menar du? Eller? Det är en kultur eller en religion eller en ideologi som är... Alltså, det är inte bara en religion utan det är också ett politiskt system. Det är ett rättssystem. Och det blir ju ett problem därför det systemet kolliderar med det svenska. Och med vårt rättssystem och med de principer och lagar som finns i Sverige. Och det säger sig självt att när det blir en väldigt stor volym människor som har de åsikterna så kommer det bli ett problem. Och där är vi någonstans nu i Sverige. Jag har varnat för det här och vi är många som har gjort det. Människor som har flytt från länder där islam har tagit över och blivit en diktatur har kommit till Sverige för här har man känt sig trygg och sett att det här är ett bra samhälle. Länder i Mellanöstern där? Länder i Mellanöstern, precis. Och så ser man att det pågår en liknande utveckling här. Mm. Med ganska starka, dominerande och aggressiva krafter. Och som Ayaan Hirsi Ali, som är en författare med ursprung i islam, själv har varnat för och sagt att vad europeiska länder och deras regeringar måste förstå, det är att det här är en aggressiv doktrin. Och den här aggressiva doktrinen, den kommer aldrig acceptera att bli kuvad eller att den får liksom spela andra fiolen om den får utrymme och luft. Men om du menar på att det finns en liksom motsägelse att det, så det här är våra svenska eller västerländska värderingar som går stick i stäv med muslimska,
Varför gör man det då, om det nu är så uppenbart problematiskt? Vad menar du, varför gör man det? Varför tar man in en kultur som inte är kompatibel, eller du menar inte är kompatibel med västvärlden? Nej, men det här är ju de här europeiska regimernas naivitet. Man tror att man ska kunna styra över det. Man tror att alla blir snälla. I Sverige har vi haft många naiva politiker som har menat att... Ja, det har väl Stefan Löfven erkänt att han var... Ja, och jag som har dessutom skrivit avtal med islamska organisationer. Men jag menar, jo, men det man det säger jag menar. Så här, bara då man det inte kommer bara till Sverige... Eller? Vänta nu här, bara man kommer till Sverige så blir man svensk. Någon så här konstig vanföreställning att alla människor som kommer till Sverige vill till varje pris bli svenskar, så är det inte alls, utan kanske vill man åt svenska bidragssystemet, man tycker att det är tryggt här, man tycker det är bra och bekvämt på olika sätt, men man ser också en möjlighet att påverka ett land som är väldigt svagt i sin nationella identitet, vilket Sverige har blivit, därför att man har hela tiden skämts för det svenska, man har hela tiden försökt att men du tänker att kanske svenskar låtsas blir... som att det inte finns någonting som heter som är svenskt till och med. Men du menar då att svenskar ligger i riskzonen för att bli muslimer, eller vad? Nej, svenskar vill inte bli muslimer, absolut inte, men Sverige som en nation riskerar att splittras, polariseras, kanske gå mot en konflikt till slut, därför att när de här grupperna av människor som kräver sin rätt, ja, det finns redan en konflikt, men om de här grupperna blir ännu starkare och får ännu starkare röster, som till exempel att de bildar ett eget parti, ska in har i våra... Har de gjort den här nyansen eller vad det heter? Precis, men om det här partiet nu kommer att få den bas som de vill ha, att de kanske kommer komma in i riksdagen, då ska man veta att vi har redan nu in representanter för partier som har blivit inröstade via olika klanaktiviteter och så. Mm. Och när de här människorna får för mycket att säga till om, då kommer det bli ett problem, för då kommer de vilja påverka hur Sverige styrs och hur det ser ut och vilka, till exempel, ja, att man sätter igång, kanske undervisar på sina språk, att den svenska kulturen skjuts undan, människor känner sig otrygga. Vi har redan kalifatliknande strukturer i de här no-go-zonerna, som man inte fick säga då för ett antal år sedan, man fick inte kalla dem för no-go-zoner, men de här utanförskapsområdena, polisen vittnar om ökade kriminella nätverk, det blir otryggt, det är narkotikahandel, hela samhället splittras. Men jag måste ändå fråga dig då, låt säga, du tog, vad ska jag säga, bladet från munnen 2017 med den här tjeckiska intervjun, och du har varit väldigt aktiv i debatten sedan dess. Mm. Låt säga att du hade fått din, vad ska jag säga, politiska vilja igenom det vid, för det var ju val då 2018. Mm. Och du hade fått bestämma. Vad hade man gjort för åtgärder då? Jag hade skickat hem ett stort antal människor som jag anser inte har rätt att vara i Sverige. Vilka då, till exempel? Ygeman sa ju att 80 000 asylsökande behöver skickas hem 2016. Jag skulle skicka hem dem på en gång. De som var här. Aktuella utan, då, ja, som inte befann sig här och hade några lagliga skäl. Jag skulle skicka hem många av de afghanska männen som kom och utgav sig för att vara barn. Har man ljugit om sin ålder, så anser jag att man inte har rätt att stanna här. Jag skulle skicka hem alla kriminella, eller jag skulle se till att ordna fängelseplatser i andra länder åt dem, för att de inte skulle belasta den svenska kriminalvården. Jag skulle se till att man också kunde utvisa hela familjer om det förekom gängkriminalitet. Jag skulle överhuvudtaget ta ett mycket större grepp kring migrationspolitiken. Men jag skulle också göra så att jag skulle rejält öka på polislönerna. Jag skulle se över sjukvården och reformera den, därför att den har reformerats helt fel. Det är därför vi har en underdimensionerad vård idag. Men jag skulle se till att den gick tillbaka lite mer till det gamla, där sjukvårdspersonalen fick ägna sig åt sin kärnverksamhet och inte behövde hålla på med administrativa uppgifter, för det är mycket det som har slagit sönder vården. Jag skulle strukturera om hela polismyndigheten. Jag skulle sparka de här PK-cheferna, och det skulle jag göra i nästan alla myndigheter. Jag skulle gå igenom ekonomin från grunden och se vart tar pengarna vägen. För det som pågår i Sverige idag, det är ett enormt slöseri med våra skattemedel. Jag skulle lägga ner Sida som organisation, alla pengar som går till korrupta regeringar utomlands. Alltså jag skulle göra så mycket. Som numera går till invandringen i Sverige. Som skulle gå till våra egna gamla som har kämpat och slitit och betalat skatt och som nu tvingas leta i soptunnorna efter mat. Jag tycker det är skamligt är det. Men tycker inte du att du vad ska jag säga, överdriver en smula åt båda hållen, att det är, liksom, det är inte alla svenska pensionärer som letar efter mat i soptunnorna. Och det är långt ifrån alla invandrare som är kriminella på det sättet också, så blir det tal om så många utvisningar egentligen, och hur löser det något typ av, det är klart att det löser brottsligheten, men sen då? Nej, men jag tycker att om det är så att det är 2 eller 300 000 pensionärer som lever i fattigdom, så tycker jag att det är 2 eller 200 000 för många.
Så att naturligtvis lever inte alla pensionärer i fattigdom. Men de som gör det, de ska få en anständig ålderdom. Sen anser jag att naturligtvis inte att alla invandrare är kriminella. Men de invandrare som är kriminella, de ska inte vara i Sverige. Vi har ett rättsväsende som har helt slutat att fungera. Vi har en justitiekansler som har gett en tortyrvåldtäktsman 840 000 i belöning. Hon har delat ut pengar även till andra våldtäktsmän. Marie Heidenborg, justitiekansler. Jag tycker det är fruktansvärt. Vi har sådana woke-åklagare som inte åtalar de här människorna som faktiskt skulle behöva bli åtalade för mycket grövre brott. De får löjliga straff. De får straffrabatter. Vad är det för någonting? Många människor har helt tappat tron på rättsväsendet idag. Och hur ska man få tillbaka den då? Men genom att man tittar över rättsväsendet också. Därför att många av de lagarna som skrevs, de skrevs ju utifrån ett helt annat Sverige. Vi har ett annat Sverige nu. Sverige har förändrats så pass radikalt de senaste 30 åren att många av de lagarna som finns, det fungerar inte längre. Till exempel så borde människor ha mycket större rätt att försvara sig själva, sig och sin familj och sin egendom. För som det är idag så är man människorna i princip helt skyddslösa på många håll. Det låter som att du för en retorik inte helt olik Trump på den amerikanska linjen där, eller? Jag har inga problem med Trump. Jag tycker Trump var en alldeles utmärkt president. Sen kan man ju tycka vad man vill om hans olika utspel, men i grunden så var han mycket vettig människa. I Sverige har ju vänstermedierna, jag hoppas inte att du faller i den julfåran och följer dem. Jag skulle nog inte arbeta med bokmässan om jag... Nej, men eftersom du säger så här, du låter nästan som att du är kritisk och pratar om Trump, men jag skulle vilja säga så här att mycket av det som han har torgfört som politik handlar om det sunda förnuftet. Och om vi nu ska prata om USA så kan vi se de staterna som styrs av demokrater, att det är de staterna som faktiskt går sämst. Där man är defundat polisen, människor är otrygga, det fungerar inte, det är liksom woke, den här mentaliteten som styr på universiteten, det är vänsterliberala åsikter som gör att samhället liksom faller sönder, det är barn som ska könskorrigera sig, det har blivit liksom en inflation i det här med att barn ska byta kön innan de ens har liksom nästan kommit upp i puberteten. Vad är det för någonting? Det skapar ju bara olycka i samhället. Jag tycker att det är fruktansvärt. Jag känner bara så här, vart har det sunda förnuftet tagit vägen? Som Trump är det sunda förnuftet, så jag är väldigt mycket Trump. Okej, så du skulle vilja ha en liknande linje i Sverige? Det var bara för att koka ner det till... Men Sverige styrs ju idag av en massa socialdemokratiska, miljöpartistiska batikhäxor. Titta på vad som har hänt med Sverige. De har ju förstört Sverige. Jag menar, Miljöpartiet, det är ett vansinnigt extremistparti. Ett 3-4% parti som har i princip styrt Socialdemokraterna. Och därför fått igenom en massa tokigheter. Som att lägga ner fullt fungerande kärnkraftverk. Vilket gör att nu Sverige står med värsta energibristen och elkrisen. Och folk har inte råd att betala sina elräkningar. Det här är Miljöpartiets verk. Jo, men jag pratar ju bara om hur osunt det har blivit i Sverige. Därför att vi har ju bara lyssnat på en massa galningar och extremister. Men Sverige är fullt av såna här vänstertomtar som håller på och styr och har förstört för människor. Men det måste ju ändå anses vara ett lite värre problem än invandringen, som snarare är ett problem som de har skapat. Om man nu erkänner det som ett problem, att det är, liksom, det är ett problem i raden av problem. Nej, men allt det här hänger ihop. Allt det här hänger ihop. Man kan inte, det är som en kropp. Du kan inte liksom skära av en kroppsdel och tro att alltihopa kommer att ordna sig av en sjuk kroppsdel. För att förmodligen så finns det liksom redan en infektion i kroppen eller att den inte fungerar på olika sätt. Alltså hela kroppen blir ju anfrätt. Mm. Och invandringen, den här misslyckade integrationen, den här misslyckade migrationspolitiken, den här galenskapen som pågår med 100 000 nya uppehållstillstånd som delas ut varje år. Att Sverige har växt med 1 miljon människor 10 år för tidigt mot vad som skulle varit egentligen. Och där man inte har anpassat samhällets infrastruktur eller någonting egentligen. Man har inte haft någon plan, man har bara tagit in en massa människor som inte är dugg intresserade av att anpassa sig till Sverige eller att göra rätt för sig eller för den delen bidra, utan som bara vill leva på bidrag och som inte ens lär sig svenska. Och som man då hela tiden liksom håller under armarna med hjälp av tolkar och asyladvokater. Skulle du helst vilja se, om vi nu går tillbaka till det här, vilken typ av samhälle man vill se, och vi pratar om lite exempel från Trump och sådär. Det låter lite som att du skulle vilja ha någon typ av etnostat eller sådär, om vi säger att det är problematiskt med demografiska grupper som växer sig för stora. Etnostat. Jag pratar om att Sverige är ju ett svenskt land. I Sverige har man ju rätt att vara svensk. Man ska inte känna sig undanskuffad som svensk i sitt eget land. Men så har det ju blivit på många håll. Jag är inte så intresserad av det. Men uppfattar gemene man sig som undanskuffad? Vänta här nu. Mm. Nu tar vi det lilla lugna här. Nu är det jag som pratar. Ja, det så har det blivit. Det har ju blivit den här som man kallar för white flight. Att man tar sig från områden när det blir en för hög andel
invandrare, framförallt då från Mellanöstern och Afrika, därför att den är så diametralt motsatt och annorlunda från den kultur, värdegrund, traditioner som man har. Och då väljer ju svensken att flytta på sig därför att man känner sig undanskuffad. Det blir en undanträngningseffekt. Ja, men det är väl inte bara ett svenskt fenomen att man vill leva med liknande, alltså människor som liknar en själv. Det är, men varför finns... ska man leva, varför ska det vara så i Sverige? I Sverige är ju svenskt. Varför ska man ha, vad vet jag, Afghanistan i Sverige? Det kan man väl ha i Afghanistan i så fall. Jag menar, ja, men om 2 miljoner svenskar flyttade till Afghanistan och krävde att göra Sverige i Afghanistan, det tror inte jag heller kanske skulle falla i god jord. Jag tycker ju att nationalstater är viktiga därför att, att man behåller sin särart, de stater som finns, och att man respekterar varandra. Man kan ha utbyte, man kan ha handelsunion till exempel, men man kan inte kräva att alla stater, just den här globalistiska drömmen om att staterna ska liksom vara som någon slags lydstater där man utplånar alla olikheter, det tror inte jag på ett dugg. Därför att så fungerar det ju inte oss människor emellan. Vi är ju födda i vissa kulturer, vissa nationaliteter, och det präglar oss väldigt mycket. Och att tro att inte det har någon betydelse, det är ju otroligt naivt. Och att i Sverige, som de här politikerna som är destruktiva, som jag betraktar som väldigt destruktiva, socialdemokraterna, miljöpartister, vänstern, men de är inte centern. Ja. Vänta här, nu tar vi det lilla lugna. Att de tror att man ska kunna ta in en mycket, mycket stor, ett mycket, mycket stort antal människor och tro att det här ska bara flyta friktionsfritt. Det är väldigt, väldigt naivt. I synnerhet om det är människor som från början inte själva alls har vana av att anpassa sig till den här kulturen som råder i det aktuella landet, utan som kör sitt eget race, som kanske inte alls är intresserade av att en stat ska bestämma, som ingår i olika klansamhällen och som har haft en helt annan bild på hur, eller en bild av hur ett samhälle fungerar och sköts och hur man själv kanske löser konflikter. Ja. Det är valår i år. Ja. Är det något du ser fram emot? Nej, jag gör faktiskt inte det, för att jag är lite bekymrad för Sverige. Jag tycker att vi har väldigt mycket negativa krafter inom just medierna. Vi har ju en väldigt lögnaktig propagandamedia. Vi har ju public service, SVT, som finansieras från skattsedeln. Och där 9 miljarder går till att i princip finansiera en lögnmedia som låtsas vara neutral och saklig och opartisk, men som i själva verket är väldigt vänstervriden och som till exempel hejar väldigt mycket på Miljöpartiet. Jag menar, de är ju miljöpartister själva. Och så försöker de låtsas som att inte det har någon som helst betydelse i hur de rapporterar. Det bekymrar mig också att man från statligt håll säger att ja, myndigheter för samhällsskydd och beredskap gör någon slags gemensam sak med Google, och att man tar in det här. Bekämpa desinformation, ja. Man ska bekämpa desinformation, man har Säpo med sig. Eller påstå desinformation kanske jag ska lägga till. Det som man påstår är desinformation. Man pratar mycket om högerextremism. Man utmålar vanliga, hederliga, oroliga medborgare som högerextrema och nazister och rasister. Jag tycker att det är bekymmersamt, för man skapar ett narrativ av att de här människorna hotar på något sätt Sverige, när det i själva verket är de som sitter vid makten idag som är destruktiva för vårt land. Man talar om liksom, hot mot demokratin och desinformationskampanjer, och det är konspiratoriska miljöer och sådär. Men, och det har ju blivit ett väldigt infekterat sätt i, både i debatten och i dialogen mellan alltså medborgare på en privat nivå. Känner du att du har ett ansvar för liksom hur samtalsklimatet har utvecklat sig i Sverige? Absolut inte. Jag tycker att mitt ansvar är främst för att, eller vad ska man säga, mitt ansvar är mest att föra fram det som jag tycker är viktigt och relevant. Men är inte de här miljöpartisterna på SVT det också då? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker att de är förljugnade, för att de för ju en politik som är skadlig för landet. Och det har vi ju sett resultatet av. Till exempel deras vurm för vindkraft. Det är ju fruktansvärt. Det skadar ju hela miljön. Det dödar djurliv. Det är dyrt. Det är miljöfarligt. Det är ineffektivt. Det är fullständigt vansinne, skulle jag vilja säga. Det där är en fråga vi kommer att ta upp på mässan nu. Ja, men det är som att sätta in en medicin som inte fungerar. Om man säger att någon kommer och är sjuk. Mm. Och så säger man så här, men nu ska du ta den här medicinen, för den här kommer bli jättefrisk av. Och så blir människan bara sjukare och sjukare. Och så fortsätter man medicinera. Och det är precis så som miljöpartisterna gör med Sverige. Så att de har ju verkligen varit en så pass destruktiv kraft, som har gjort att folk har blivit fattigare. Miljön har blivit lidande. Man har infört en massa sjuka regler som har varit destruktiva. Och på det sättet så anser jag att nej, de här människorna har inte Sveriges bästa
för sina ögon. De kör ju också det här pratet om klimat, och sen så håller man på att polarisera och kalla vissa för klimatförnekare. Det är väl ingen människa som har förnekat klimatet. Däremot har man kanske velat ha lite sund balans i vilka röster det är som släpps fram och vad det är för fakta som anförs, vilka, liksom, hur man motiverar olika beslut. Mm. Och det gäller ju allting i samhället. Det som är problemet i Sverige idag är ju att vi har den här åsiktskorridoren, även om man låtsas som att den inte finns, att vi lever i en demokrati med yttrandefrihet, så gör vi ju inte det, för vi lever ju i ett land som är det som Vilhelm Moberg kallar för demokratur. Människorna har fått så tro att de lever i en demokrati med yttrandefrihet, men i själva verket så har vi inte det, utan det är bara en åsikt som kan vara på något sätt statligt godkänd. Mm. Och så fort den åsikten inte riktigt, ja, så fort människor liksom avviker från det här tänket, så ska de liksom tvingas in i rätt, i ledet igen. Och därför har SVT så här uppfostringsprogram. Man tar in så här psykoterapeut. Jag menar, jag tittar inte på SVT, men jag såg, jag hörde och jag ser på sociala medier. Och man har tagit in en psykoterapeut och så här expert, och så här, så talar du med en konspirationsteoretiker. Just det, det där har du nämnt tidigare. Ja, ja. Ja. Men jag tänkte ändå, du, och sen så, du har ju blivit utsatt för liksom smutskastningskampanj, och det har varit liksom mycket tillmälen och ja, men, intriger kopplat till, liksom, till dig som person. Ja. Så du har ju behövt liksom uthärda mycket svåra upplevelser som jag tror att de flesta skulle nog ge upp i liksom, mot den typen av motstånd. Ja. Varför vill du fortsätta? Nej, därför att det finns ju ingen val. Man har ju ingen val. Vad ska jag göra? Ska jag bara liksom böja på nacken och låta de här människorna som jag betraktar som faktiskt i princip tokiga, ska jag låta dem ha tolkningsföreträde? Ska jag låta dem stå oemotsagda? Jag anser ju att i tider av den här falsarier och lögner som förs fram från statligt håll, så är det ju våran medborgerliga uppgift att stå upp och säga ifrån. Mm. För säger man inte ifrån, då ger man ju sitt samtycke. Då liksom accepterar man och godkänner att det är så här det ska vara. Jag skulle vilja säga så här, att de som har en stor skuld i att det ser ut som det gör i Sverige idag med energikris och migrationsproblem och integration och problem och kriminalitet, det är ju medierna. Därför att hade man låtit debatten vara sund, hade man ifrågasatt makten, hade man också jagat politikerna och de ansvariga, så hade de aldrig kunnat fatta de här besluten. De hade aldrig kommit undan med det. Så därför är det ju också mycket mediernas fel, som har också jagat kritiker. Medierna har jagat mig. Istället för att ge mig utrymme och kanske tänka så här, okej, hon säger de här sakerna, varför gör hon det? Vi ska ha en sund debatt där alla röster får komma till tals. Mm. Det är ju ingen som frågar de här människorna. Man pratar om så här radikaliserade miljöer, så här, men de frågar inte så här, varför har de här människorna radikaliserats? Man försöker inte gå till botten med problematiken. Man är inte intresserad av att höra, varför gör du så här? Varför reagerar du på det här sättet? Vad är det som har fått dig att liksom gå åt det här hållet? Och när man avfärdar människor, när man trycker ut människor utanförskap, så kan det skapas massor av underliggande liksom bitterhet och känslor av ren ilska som man då är rädd för. Som du bär på? Nej, jag är inte så ilsk på det sättet, men det är klart att jag känner att jag har en liksom en lust att ställa saker till rätta. Så är det väl snarare med mig. Jag är inte så stridslysten på det sättet att jag är aggressiv, men däremot så känner jag att, nej, men jag ska också kunna säga, ni har ingen rätt att bestämma över mig. Jag har inte valt er. Nej. Jag har inte sagt att ni, jag har inte liksom i en demokrati godkänt att ni ska ha rätt att sätta er över mig, i synnerhet när ni är inkompetenta och kanske till och med skadliga. Men man får ju ofta att, om inte aggressivt så i alla fall ganska bråskande intryck när man pratar med dig. Men om vi tar en lilla lugn. Bråskande? Ja, men du pratar fort och mycket. Ja, men det gör och det är mycket du också. Ja, jo, absolut. Men ja. I vilket fall. Du sa tidigare att vi ska ta det lilla lugna här. Om vi tittar över ett lite större tidsperspektiv då, du har ändå varit involverad i ett antal år och liksom kommer säkert vara i ett antal år framöver. Vad skulle du säga är de liksom största framgångarna som har uppnåtts hittills för den här så kallade alternativa rörelsen? Jag tycker att framgångarna är ju på det sättet att vi får mycket av de sakerna som vi tar upp blir ju sen föremål för även mainstream-mediernas intresse.
Så man kan väl säga med lite fördröjning, men ja. Med fördröjning, men vi visar vägen och vi leder vägen i debatten och i opinionen. Även om vi kanske inte bjuds in till de statliga debattprogrammen så är det ändå våra tankar och åsikter som på olika sätt stöps om och tas upp i de sammanhangen. Och många avslöjanden som fria medier har gjort fångas sen upp av de större medierna och blir till frågor som även då den breda allmänheten får ta del av. Just det. Så jag tycker att det är mycket av det som är ett viktigt arbete. Också vår jakt på sanningen. För att det är därför som fria medierna överhuvudtaget har fötts. Det är för att man upplevde att det var för mycket lögner och statlig propaganda. Och därför så ville man ju ge en motkraft. Ja, så det är därför vi har bokmässan till exempel nu, för att kunna kraftsamla gemensamt inför liksom, ja, inte inför valet, utan det kommer ju fortsätta oavsett om det var val eller inte. Men just att vi är många små olika aktörer. Det finns jättemånga alternativmedier bara i Sverige liksom, men att just och det finns kunna göra en större gemensam satsning. Så det är ju väldigt häftigt liksom. Men... ja, det är väldigt häftigt, och det är människor som också är utestängda från då etablissemanget. En vanlig plattform, ja, precis. Från de vanliga plattformarna som hittar nya plattformar och nya vägar. Man ska ju inte underskatta folkets sug efter att faktiskt få ta del av det som verkligen sker. Få ta del av fakta som inte är tillrättalagd, och att få information som inte på något vis är vinklad och styrd. För du ställer ut med dina böcker på, du ställer ut senast till exempel på mässan och sådär. Ja. Vad får du för respons från dina läsare och beundrare? Eller andra som bara går förbi? Jag får väldigt mycket respons att man tycker att det är skönt att det finns människor som säger som det är, och att de känner att det finns ett hopp därför att inte alla är tysta. Mm. Och i Sverige så har det ju varit väldigt mycket så att en tystnadskultur har rått, att man har varit rädd. Visselblåsare har ju förföljt som människor som har kommit fram och kritiserat den här ordningen som är. De blir väldigt illa åtgångna, de blir utfrysta, de blir smutskastade, de blir stigmatiserade, de kan förlora sina jobb, de kanske förlorar sina vänner, de kan ju bryta med sina familjer. Men att besökarna har fått en, det bemötandet också? Ja, en del, men också att man känner att det finns en motkraft mot den här liksom väldigt stränga åsiktskartellen eller så, den statliga åsiktskartellen, att det finns liksom andra vägar att gå, att det finns andra strömningar, och många tycker att det är väldigt skönt. De känner så här, nej, men man känner sig inte lika ensam. Nej, men det, jag vet, jag känner till den responsen också, så det, men jag tänkte just, jag har inte skrivit några böcker eller någonting, så det blir ett annat bemötande från din sida, tänker jag. Ja, precis, men också att man har till exempel program som vi har i Sveb TV där vi pratar varje vecka om det som sker. Nej, men att det finns program och människor som faktiskt utan att vara rädda pratar om sånt som man har tänkt på själv hemma på kammaren. Om man säger då en vanlig person någonstans ute i Sverige så känner att men gud, det här som sägs på radio och i TV, det känns inte riktigt rätt, och jag känner mig inte så skön med det. Jag tycker att det är jobbigt att höra det, och jag håller inte med. Och så slår man på då liksom Sveb TV eller går in på någon fri media. Och så får man läsa någon annan typ av åsikt som man faktiskt känner mer igen sig i. Ja, men till exempel det här hur man skildrar vissa områden i Sverige. Nu har ju faktiskt SVT börjat göra mera, tycker jag. Jag tycker de är bättre än TV4, för att TV4 känns så woke och PK så att det går inte att titta på dem. Men SVT har faktiskt börjat göra en del reportage, som nu bara för en tid sedan så gjorde de, eller nu nyligen gjorde de det här med Borlänge om Kärna Ängar och vilket utanförskapsområde det har blivit, och att man tycker att svenska tjejer är horor och man har inte ens behövt lära sig svenska, och ja, men den här, hela den här misslyckade integrationsbiten, och det skildrar man, och man låter människor komma till tal som är kritiska. Och likadant så gjorde de på SVT en dokumentärfilm som heter När världen kom till Ronneby, där man tog upp hela Ronneby fiaskot med integration. Ronneby fick ju ta en väldigt stor smäll. Mm. Ett litet samhälle som fick ta emot flera tusen invandrare på väldigt kort tid. Och det gick ju inget bra. Men att man ändå tar upp det, även om man gör det lite försiktigt och på ett stats-tv-aktigt sätt, riktning, tycker du? Så tycker jag ändå att det är steg i rätt riktning. Därför att man börjar inse att det är ohållbart att, för det första, att lämna över all den här tolkningsföreträdena åt fria medier, och att man ändå tar ansvar, för man kan inte leva i en lögn till slut.
Därför att vanliga människor, om de tittar på tv och så ser de att allting är tillrättalagt, och så tänker de så här, men gud, när jag går ut utanför min port så ser det ju inte ut på det sättet som man rapporterar i SVT. Och då förlorar man ju förtroendet och tilliten till de här medieplattformarna. Just det. Och det tror jag SVT kanske känner att det håller på att hända. Så de behöver svänga lite för att upprätthålla trovärdighet, menar du? Ja, absolut. Mm. Och de lever ju också farligt, för det beror ju på hur politiken kommer utvecklas i Sverige framöver. Men det finns ju många som kräver att public service ska avvecklas i den nuvarande formen. Ja, jag antar att du är en av dem. Ja, det är jag. Ja. Framförallt, jag tycker public service är bra på många sätt, men jag tycker just nyhetsrapporteringen är skev, därför att den följer ju inte deras uppdrag. Den följer ju inte det här som man pratar om, att det ska vara opartiskt och sakligt, för det är inte. Men om man kollar så här best case scenario då, nu har vi pratat om liksom de 5 åren som har varit och hur det har skiftat i medierapporteringen från alternativ media som sen svingas upp till mainstream eller massmedia då. Vad tror du kommer vara liksom största framgången om vi tittar 5 år framöver, om vi sitter och har en liknande konversation som vi har nu? Jag hoppas på att vi kommer få ett helt annorlunda medielandskap där det här vänsternarrativet inte kommer vara det förhärskande, och där de här personerna som är sympatisörer med liksom vänstern och som kan komma undan med att de till exempel sympatiserar med extremvänstern, att de tycker att det är okej att heja på Black Lives Matter men som sablar ner allt annat, och att man hånar kanske en mer konservativ och borgerlig politik och så. Jag skulle vilja att de här personerna inte per automatik var de som angav tonen i samhället. Och jag tror inte att de kommer göra det heller framöver. För det är många unga som också växer upp nu och som ser den här förljugenheten och som faktiskt är besvikna på sin föräldrageneration som har låtit det gå så här långt. Jag tänker på alla svenska ungdomar som växer upp i någon slags nytt utanförskap där de måste nästan skämmas för att de är svenskar, där de blir utskällda för att de är svennar och svennehoror. Vad är det för någonting? Så ska det ju inte vara i ett land. Men svenska barn och ungdomar har, och du menar att det här kommer skifta inom de nästkommande 5 åren? Jag hoppas att det kommer skifta. Kanske går det inte så snabbt, för att de här processerna, det är ganska tröga processer många gånger. Men jag hoppas naturligtvis att det ska komma nya röster, nya influencers, människor som känner att nej, men det här fungerar inte. Vi måste ha, samhället måste börja se annorlunda ut. Vi måste börja hantera saker på ett nytt sätt. Om det går i den utvecklingen, man kan ju tänka sig att en sån här gemensam plattform som Svenska Bok- och Mediemässan kommer ha en ganska viktig roll i det här arbetet. Ja. Vad tror du att din roll kommer vara i så fall? Eller vad vill du att din roll ska vara kanske? Nej, jag kommer ju fortsätta skriva böcker och jag kommer fortsätta att vara opinionsbildare och debattör och journalist, och jag kommer fortsätta att jobba med att ta fram, skildra samhället som det är, utan skygglappar och utan att rygga tillbaka för problem. Men jag tror också att vi kommer kanske behöva nya tankesmedjor, idéer, politiska organisationer, allt möjligt. Jag tänker på det här att Sverige, som utger sig för att vara en feministisk och humanitär stormakt, är ju... Ja, bäst i världen på allt det där. Bäst i världen på allt det där. På jämställdhet och hållbarhet. Och det har ju blivit ett fiasko, för nu är Sverige ett land där kvinnor faktiskt inte mår särskilt bra. Och i ett samhälle där kvinnor inte mår bra, där mår inte heller barn bra. Och där barn inte mår bra, där mår faktiskt inte heller män bra. Och när hela familjer inte mår bra, så mår samhället väldigt, väldigt dåligt. Så min önskan och ambition är att kvinnorna ska börja må bättre. Och i det ingår ju också att man tar itu på allvar med den här hedersproblematiken som man har importerat till Sverige. Kulturer där kvinnor inte respekteras och där de kanske inte ens får komma ut i samhället. Och att Sverige sätter ner foten, att vi säger nej till slöjor på minderåriga. Det ska inte vara några sådana här religiösa extremklädsel i skolorna. Det är steg ett. Och att man också väldigt hårt sätter åt den här typen av hedersproblematik. Att kvinnorna ska få vara fria oavsett vad de har för ursprung. För nu har vi ju den här mångkulturen i Sverige. Men då måste den också stöpas in i det svenska samhället och i de svenska värderingarna som ska gälla i Sverige. Och passar det inte, så får man söka sig till något av de länderna där man då har värderingar som motsvarar. Om du fick bestämma återigen kanske. Men... Om jag får bestämma, men jag tror att det kommer vara en nödvändig utveckling. Därför att det kommer inte vara hållbart att
Tror du att svenska tjejer som är vana att kunna liksom ligga med vem de vill och klä sig hur de vill, tror du att de kommer börja anpassa sig och klä sig i liksom burka? Det tror inte jag. Eller att de kommer vara tvungna att anpassa sig till någon slags förlegad sexualmoral. Men är inte hela samhället så som det ser ut med alla sina absurditeter ett bevis på att människor är väldigt anpassningsbara, framförallt efter liksom... Jo, men pendeln slår alltid på ett sätt. Den slår alltid åt ett håll först, kanske blir extremt åt ena hållet, och sen så blir det en reaktion och så slår det åt andra hållet. Och jag tror att vi befinner oss någonstans där pendeln börjar faktiskt svänga, att man börjar känna sig, nej men det här är för absurt, det här är för tokigt. Så här kan vi inte ha det. Vi är ju ändå vana i Sverige att vi ska kunna uttrycka vår sexualitet öppet. Jag menar, vill jag vara bisexuell, homosexuell, trans, vad jag vill. Vana sedan en generation tillbaka ungefär, men ja. Ja, men jag tycker att det är värt att respektera. Sen behöver inte alla anpassa sig efter någonting som man kanske upplever som väldigt speciellt. Men det ska finnas den friheten. Man måste kunna hålla flera tankar i huvudet samtidigt. Och det är ju definitivt inte förenligt med extremistiska ytterkantsrörelser, vare sig de som är ytterkant och kanske som går just mot nazism eller de som går mot islamism, de här, eller extremvänstern, alla de ytterkantsrörelserna anser jag vara farliga för demokratin. Om vi ska vara fria och demokratiska i ett land så måste vi kunna uttrycka oss fritt också och inte beskäras på olika sätt. Om man ska sätt. Ha en individuell frihet och också frihet som grupp, så är det väl en frihet att kunna röra sig mot ytterligheter eller extremistiska liksom, falanger också om man så behagar. Absolut, men man ska ha en trygghet i en rättsstat. Man måste kunna ha ett demokratiskt uttryck, och där yttrandefrihet är extremt viktigt. Mm. Yttrandefrihet går inte ut på, det finns en missuppfattning om att yttrandefrihet är någonting som staten har bestämt att man ska få säga. Och sen om man säger någonting annat, då är man en dålig människa. Den uppfattningen har inte jag hört i alla fall. Den uppfattningen kommer ju från, det är ju det som till exempel SVT tar för. Jag kollar inte på SVT som du då. Men det gör inte jag heller, men det är många som gör det. Och jag skulle vilja säga så här, att de flesta i Sverige idag påverkas ändå av det som sägs på de här stora medieplattformarna. Och därför har de väldigt stort inflytande. De här 5 åren som kommer, eller kanske 10 åren, så tror jag att det där kommer luckras upp. Att det kommer komma ändå fler mediekanaler, fler plattformar. Att förhoppningsvis, och det är vad jag önskar, jag vet inte om det kommer bli så, men mitt önsketänkande är att vi ska få en friare debatt. Och där människor också kommer bli mer lediga i sitt sätt att kunna uttrycka sig. Och inte vara så ängsliga, inte vara så oroliga. Vi ska inte behöva ta avstånd från allting. Vi ska kunna stå bredvid människor, vars åsikter vi kanske inte helt och hållet delar. Men att man känner sig, nej men okej, det där står för dig. Jag behöver inte vare sig ta ansvar för dig eller ta avstånd från dig. Utan... Men vi går väl redan mot det. Jag tycker att min personliga uppfattning i alla fall är att Svenska Bok- och Mediemässan är en så här just viktigt bevis på det. Att det fungerar och att det blir lite av framtiden faktiskt. Absolut, och jag tycker man kan mötas. Alltså jag kan väl tycka så här, att det här med höger- och vänsteruppdelning, det känns väldigt daterat. Jag tycker att det är förlegat och mossigt. Utan nu pratar vi ju mer om vilket slags samhälle vi vill ha. Vill vi ha ett samhälle där vi respekterar varandra och där vi faktiskt har yttrandefrihet och demokrati? Eller vill vi ha ett totalitärt samhälle där några få människor bestämmer åt dig vad du ska få tycka? Just nu så känns det ju lite så att vi har ett samhälle som... Alltså vi står i någon slags paradigmskifte, tror jag. Men jag tror och hoppas, och om man ser historiskt på det, så kan man ju säga att sanningen... Och längtan efter frihet har ju alltid segrat. Människor har ju alltid till slut på något sätt störtat tyranner eller de som är diktatorer. Man har alltid slagit sig fri från bojorna. Problemet i Sverige är väl att Sverige är ett land som, just precis som vi sa här tidigare, utger sig för att vara så himla fritt, men utan att vara det. Och då är det lite lömskt, för då är det så svårt att kanske demonstrera mot någonting som man ändå... alltså att man officiellt säger att men vad ska du demonstrera för? Du lever ju redan i ett fritt samhälle. Men å andra sidan så, jag tror att det där är inte det på väg att ändras då, att vi liksom vi hjälps åt med alternativmedierna, med en typ av medborgarrörelse som ändå kan samarbeta kring en gemensam förståelse som byggs upp. Jo, men så är det. Och jag tror, om jag ska säga personligen för att avrunda lite, för jag ber om ursäkt, det är ett jättetrevligt samtal, men det, jag tror att så här, både du och jag och många av de liksom, följare som du har och besökare på mässan och såna här saker kommer ju kunna säga om 5-10 år att
jag var med under så här lång tid. Det känns liksom som en lite av en stolthetsfaktor att man, liksom, man visste saker om samhällsutvecklingen i ett tidigare skede än gemene man i alla fall. Absolut, och då är vi kanske ändå inte bland de allra tidigaste. Jag menar, du är ju yngre, men då finns det ju ändå människor som har kämpat ännu längre tid för att det här, för att Sverige ska tillfriskna. Jag tycker att det är vad människor måste göra. Jag hoppas att så många som möjligt kommer till Bok- och mediemässan, visar sitt stöd på olika sätt och ja, är med på något vis i den här rörelsen, frihetsrörelsen på olika vis. Alltså, läser, delar fria medier och vågar säga sin åsikt. Och jag tycker också att det är viktigt att människor i sina liv vågar stå upp för vad de tycker och tänker. För det är väldigt många som fortfarande knyter näven i fickan och som fortfarande säger så här, ja, men jag sympatiserar med dina åsikter men jag kan inte säga dem högt. Just det tycker jag var mer så där någonting man kanske kunde säga för 4-5 år sedan, men idag 2022 så tycker jag verkligen att det är dags att ställa sig upp rakryggat och stå för vad man tycker och tänker. Men det där var ett väldigt bra avslutande medskick måste jag säga till mässans besökare och alla tittare. Och är det något så här kort du vill tillägga annars så... Ja, därför att nej, jag vill bara avsluta knyta ihop det med det och säga att många, för att det som man ibland hör från folk är att de säger så här, ah, men det spelar ingen roll vad jag tycker och tänker, det spelar ingen roll vad jag gör. Det spelar jättestor roll. Det spelar jättestor roll. Alla individer är jätteviktiga. Och det är som att betrakta en mörk väg, och börjar du tända ljus vid sidan så det ena ljuset tänder det andra och till slut har man lyst upp vägen. Ja, de där personliga, det vill jag verkligen säga, jag brukar inte vara så personlig i den här miljön liksom, men till alla som tittar att det här, det är ju otroligt viktigt, alla de här personliga samtalen, det betyder så mycket mer än man kanske förstår. Ja, att, någon gång i framtiden, inom inte allt för lång tid, så kommer de här anhöriga eller kollegorna eller vilka det nu kan vara, de kommer tacka och säga att det var du som öppnade upp den här förståelsen. Precis. För mig. Så att det är otroligt betydelsefullt, och jag tror att för många blir det ju betydelsefullt att känna att man har en gemenskap, att man inte står där ensam i liksom. Ja, gemenskaper är jätteviktiga för oss människor, men också att man tänker så här, en människa i taget så kan man faktiskt förändra världen, och det börjar med en själv och det börjar med det man själv skickar ut till Precis. Andra. Så att det tycker jag är väldigt bra, och jag hoppas att så många som möjligt kommer till mässan och får träffa oss igen och föra samtalet vidare.